är självkonen. Nej. Ja. Nej. Hallå? Det är inte bra. Hallå? Jag känner också lite. Hallå? Du törstar? Och hur Ja. Ja. Okej, vad ska han säga? Man ska ha den också tatt. Ja. Hallå? Hör du nu? Ja? Hör du? Bättre 8. Men du hör det, säger du? Ja? Hör det tid med om man här? Nej? Nej. Ja. Nå, men vi røyner. Ja, velkommen til dette kunnande fonten til Rota Følger. Som vi, ja, det var en fonter ved Vestervan i år, og så var det sånn her, som vi så strømmer, og det er årsøk at vi får ikke tog affærer rundt Atlantet, dessverre. Så
Ingmar han för att greja från ikväll om dolcing generellt och om hur så tilltaget vi skipa. Så jag har alltid gett bara honom året. Ja, en för välkommen alltså till den allmänna fonden om. Hallå. Ja, man har en motor, det är som att vara sankar i Lockshort. Men ja, välkommen till fonden och det som jag ska fortælla dig om är Rota Förjar Verskatlanda som är den första lottökan i allt av Rottingardenon som är 15 september. Och det är så ett hemsomfattande avtak och som ute i hemma vi kallar World Cleanup Day och det är en fällskap som heter Let's Do It World som är till det. Och lottökan är så 100 land så det är rättliga som sagt hemsomfattande. Det omfattar så miljoner av skjoldbåtnar som all arbetar samman vid en fällagsmål att skapa en renare hem och på en dag och på en dag dagen att göra så näck vi en troplagan som möjligt så vi kan nå på den dagen. Men sjönde det är ett ting och så hittar vi det fram efter vi tog utgångsstöden att han. Jag börjar vi att fortælla sig om lasten i Färjön och hur så vidt har skipa 4. Så är vi har bott land upp i 20 landsparter som är arbeiderøker til samskiparen som vi har sett at på at økene. Og tar hjelp på så å røkke ut i alle partene av landet. Men enn er det tror jeg ikke som ikke er på til stand her, Sandøgjen, Sur-Estrøy og Surøy. Og i timeføren har vi så delt økene i helt for å gjøre det mer leligt at omsida og at samskipa. Så det er en mulighet hvis man kjenner noen eller man er i støv når man kan bjöd sig fram. Det är inte för sent. Så kommer gå så gärna runt. Ja, vi har ett Rota Förjar Tajme som är också nämnt och Anno Skjoldbojen och så 2 starsfolk. Här är Anna, är så huvudsamskiparen och så är en som heter Teresa Jakstötter Aträtt. Och så är det samskiparen som är nämnt i Arren, Teir och Skjoldbojen och på så ett lokal öke som Teir själv är ifrån. Här fram till att så hjälpare och det är först och främst en avtal vi har vi förra scouter som ombor alla scouterfällskapen i Färjön och de kommer hjälpa samskiparna främja tar uppgåvorna som skulle göras och det är ändå alltså att det är rota men nästan att vara via skipa 4 att dela till utskottas ut västar och handskar och påsar och så framvis och att ge på och kunding om hur vi rota och så framvis. Och så är det andra att chatta hem och nästan hjälpare. Och så har vi några tydningar med samstartsparter. Vi har valt att skipa det så att det är ett folksligt avtak så vi tar hand om det mesta själva men vi har törv av kommunen och likaväl att vi har vill sätta prick i och den och föra ruttingar där i mål vi att ta det bortkastet som vi har finns till vea och finns bort ur naturen och köra det till ERF. Så det är likely till kommunen och så är det samskip hur bjöd sig fram att landa och binger här vid av törva tøy och här vid av törva tøy till ta vid ha störst bortkast som inte kan beinleis till ERF och om vi så har törva en fyrbilsgömsel så kan vi lugga ha då i ta bingen och fyrbils. Och så här fram till har vi det samstarv i Norrlandhuset som eisne finner seg avtalen og lave samskip med landa til at de har sjølver en samstarv samskip men de har eisne veit okon huset av det noen og at han har ruttingen i Lio, og folk har vært hjemme og finnes seg etter nattra, så er det et haterhald oppe i Norrlandhuset noen, og er ødelig velkommen at han har, og tar vi det tid sammen om dagen, og vi får ha honade kveld sammen, og feira at vi tar fram til seg verskattene at Rota Förjar. Og så er det sånn rutterne sjølver til begge einstaklingar og tar huske i sommerføren, og så fele og stånar og fyrtøkker, og alle er velkommen å bjøre seg frem av rutta. Og vi tar også finne ruttar av alle kategorien vi tar her, men vi vil gjerne ha mer. Og målet om alle heimen er faktisk å få 5% av alle folkene i verden via rutta. Og i Färjön så er det 5% til 2000 folk. Og vi er jo i løtene oppe av en 900 folkene. Så det er synder av målen, men vi er veldig glad for å ha finnet så next vi da finnes nu långt ut til vakser rettelig kjøtt i sin seneste.
Och vi hoppas att det blir vi intill dagen verder. Och så är det akkurat huvudstolar som har gjort det möjligt att arbeta visstvis i Västgötland i tar månader vi tar igång till 4 dagar till bättre Hyttenfjord som har lärt till ta mest av penningen som gör det görligt arbete vid sån. Och här fram till reisen är smärre stolar. Nå hade också det akkurat läster. Så nu får jag faktiskt affära vi hållt vi ävne plastdolching och för rättligt djupt in i kvart det är och börjar vi att hitta ett ifrån en hemsomfattande perspektiv och komma så in i en mer lokalan sammanhang. Och hette jag ska inte playa det helt. Ja. Hetta är till punkten om plastdolching vi får komma jag någon. Hvor støvan är det börjar vi. Ja, här manglar punkt. Första punkten är vad troblagen är. Och så kommer vi till vad støvan är det vi vill plastdolching. Och går så vidare ända i här vad du först till att man är i troblagen och hur gången är framöver och hver han gången förr vilket hon heldur av fram och hur fylgnar är av troblagen och så ända hur stolkat är i förrjon och hver lägger vid IOIs och hver bäge av arbeidne og fylgjon. Så hva er troblagen? Troblagen vi plastdolching eller plaste är det att firmonor vi plaste och vansen vi plaste till det samma att det är inte nybrottet. Och till sig vi då har valt att bruka plast i så stora mån som vi gör tog att man kan luta att det är inte nybrottet men det är Lucas så nekva förbannelse kan man säga som det är välsignelse tror jag att det ger ju till att ta det verur till dömes så ja så ända det som en bira ta ända som en skäje hellre än något som ger gagn. Och högast plast hevet här som sin främsta egenskap är så halt först så är det först och främst brukt och göra stora mån till einödsloter och i Europa här är 40% av plast framlastande till inpackning. Och här fram till är så andra ting så som einöds spårbundna och såna. Och hes lutner som det söker är nyaste grafen som visar tojina lutner är i bruk och sannolikt för att det är i bruk innanför det tojarskaje och så är det allt upp i kemiska plasttyper men det blåa som är alla innast här det är så inpackningen. Och jag känner så att det ser sannolikt att alla inpackningar som är framlagda blir helt tansun ändamål innanför 1 år. Det vill säga brukstojen är 1 år men den effektiva livetojen till tillfärden som är i som luten är största oavmarska och i omkörven. Och till sig vi framlägger akkurst som har en oavmarska livetoj till ett ändamål som blir upptant innanför i mestaläge 1 år. Och det här mynden här visar den huggborren som folk kanske har tydligt emot plast vi från början av att det blev introducerat som en nytt tillfälle. Det var en lösningarmynd från att ta av som visar att det är vi att nu har vi ett tillfälle som vi kunde framlägga billigt och som inte försvinner och vi kunde bara ösa om och vet du. Och framlägga einödsloter tror jag att ja, kvistja. Men här är en orsak till kvistja. Tar man hickar efter backsyn i av sig bortkastmentan. Och det här visar så att ivligt ivor kväska till åren till fast han einödsloten som var bortbändur att han har första bruk. Man börjar så vi att finna oljorna som ska brukas till att framlägga plast och så ska oljan utvinnas och medan hon blir utvunnen så har man en förhållande vinno som är tänkt att tog utvinningen och så ska det flytas till lands och så ska det rensas och göras till imiska oljeprodukter och de oljeprodukterna vi alltså gör till utnavare plast som är till små kulor som man brukar till att göra ära loter ur skättene. Ta kulorna för att så till en vöruframläslo som är till tandloten som vi finner i handeln som kan köpas. Och så ska det återflytas till handlar och säljas och ända så köra för brukaren eventuellt. Och vi har brukt en affär och vi är till bortkast och möjliga ändar i havnen. Att det lukar som det vi inte gör om färrum till dagligt har vi snackat om hur det händer är vi einödskoppen eller einödsträskon och så framvis som vi väljer bruka som att göra. Ta få en kaffekopp i marken till dömes. Ta kaffekoppen här är plastiklä in i för att göra
pappetatt så det inte läcker. Här är plastik i. Och här så vi så några utörsligt töl från EU som visar hur negg av imiskon vanligen einhetsluton vara brukter året. Och hvis vi tar först cigaretterna så var det 540 miljarder cigarettstuppar brukter året i EU bara. Och 46 miljarder vattenflaskor eller dräktflaskor och 2,5 miljarder einhets inpackningar till takeaway. 16 miljarder kaffekoppar och 36 miljarder einhets sigvaror. Och så ska man sjå också om hur folk bygger i Europa. Det är ödlen för inte 36 miljarder till dem. Så eller så tar kopparna 16 miljarder, alltså det är ju fler för tälja folk i hemmen. Så det ser oss inte om hur Östland det är stämt för att kvar personer äger en kopp. Ja, men så brukar vi för fler för tälja folk i hemmen i koppen bara och EU. Och av det samma så är det inte han att einhetsluter är då att det mest vanliga luten vi finner att man gör standardrutingar och i EU att så är i myal 94% av plastluten som man finner är einhetsluter. Så det här är en grej avlägg att man brukar plast som är halvförst till det skaiva ändamålet. Så är det kvart är så stövande det. Detta här är från en grej som kom ut i fjör som gör en uppgör av hur plast är framlagt i ödlen hemmen tillsammans. Så det är så inte åttast till vänster och det är det gröna här. Det är summeren av ödlen plast som närkant är framlagt av mätingar. Att det är så 8300 miljoner tons. Och så jag vet kvar dessa här tonsen är ända i som är ödla tonsen som närkant är framlagt. Det som ännu är bruk att du som så vi börjar framlägga plastik är blir framlagt av du som ännu är bruk. Det är ser 2600 000 tons överst att blåa och så är 800 000 tons blir bränd, 600 000 tons blir ändå nytt och som det som blir ändå nytt så sojan blir bränt isne. Och 400 000 miljoner tons nu säger faktiskt för lite fler men allt det här alla stölden är miljoner tons så 400 miljoner tons av plastik är blir borstebind och det som menas vi borstebind i för någon är att det är anten kort i ruskplats eller är det ända i omkvarven och vi vet inte till fullna kvätt alltså hur så stor kvar att han parten hon är. Och hur ser vi så ända i här? Det är vi så gångna i plastframlägslo årliga och från det är så från 1912 fram till 2014 och 1912 tar vi när vi har framlägga noll till öliga lite av plastet om akrabia ja och men hvis vi tar från 1904 fram till 2014 så är en 20-faldan hänt innanför tatuerska i här plastframlägslan årliga är färden från att vara 15 miljoner tons till att vara 311 miljoner tons. Och ett tal som är i stövnväxter framvägs. Men det är inte bara plastik som har fyllt hela gången. Det är visar faktiskt materiell och utvinningarna, alltså utvinning av materialen som halt i ödlen heimen, delt i 4 balkar. Här är det så nyast lövrun tillfär eller biomassa, så kommer fossil brännjävne och så kommer metall och så kommer överst största allt annat. Och här är det att vi smäger från det jollof fjärs så är vi då omlaj 40 000 miljoner tonson och nu att det så ut tar vi då 70 000 miljoner tonson. Alltså växten som händer att innanför ett fjärde tojerska. Så den växten som är väldigt plastisk någon är en växter som är väldigt generell och i okra samhälle som helt ett nusselmönster som är väldigt uppetter och det är inte så underligt att växter är ju ett år vi känner väl från boskapen och några som politikerna strämpa ser negavetter. Och i förrjun har vi eisen haft en liknande gång. Det är bara det senaste och det är så år från 2008 till 2016. Det är årlig söla av einhets uilöton och det som vi har meint vi tog är uilöt först och främst till dräktjövörer. Det är alltså plast, det här till plastflaskor och så är det glas och metall, det kan vara doser och sådana. Och man ser till att det är en öliga större växter i ödlen böcken utan glas men tillsammans är det en rättliga äggusliga växter innanför jorden från
vad ständer där 3 mån ja 2,5 miljoner om året tillsammans upp till 900 jag ska säga ja 90 miljoner om året så innanför så få år så vidare pastor av sin generella minstron som är väldigt om alla hem och tas eisen och attra akkurat borstkast framläslo som helt heter 12 från IRF visar så kvärt alltså liten är och kvärt lagnan är till plastisk någon bränt tyrft eller ent nytt och vad det så tas som blir klassificerat som sälja dolkande men så jag eisen här är vuxen från 2012 till 2016 från alla i 44,000 tons till om man 4,5 tons. Så det är en alltjåa trend och en lokal trend här i förrgen som vi är pastor av, som en pastor av det globaliserade hemmen. Och detta här är vi vuxre och vi nuslo är något som är särskilt känner för jocken här i västerparten av hemmen. Då hvis man hickar ett linjen här så ombord kvar linja en hemspart och tar överst linjer till Nordamerika och Nordamerika och Europa under och det som linjer ombord är det materiella kräve av tillfånget som ska till för att nökta åkara förbruk. Så hvis man tänker allt det materiella tillfånget ska till att nökta åkara förbruk så är det talet som vi uppgjort här och ett så från 1995 till 2020. Och man ser så att det är en av oss klassamonor att högast hinner personer hemma som glöms Asien har en klar folk kan vi ta så har vi ett nek högre förbruka tillfånget eller en nusla tillfånget för att nökta åkara förbruksmönster i åkara personer hemma. Hur är så gångt i plastdolking? Det är visor gossen plast ändrar av checkve av sjönon årliga och kvarja käldnar är till plastet som för check. Och överst till allt källder som stavar från landet ja. Och nyast det blåa till källder som stavas från sjönon ja, från fiskskape och från flottninge. Och av 1000 från landet ja så kommer alla 90 miljoner tons om året från landet ja medan resten eller ja så från sjöarmalen och så är det somt som kommer från ån och somt som kommer från mikroplaster som antingen är framlagt som mikroplast det kan vara mikroplast som är kost i kosmetik och så framvis eller som mikroplast som blir till ta vör slutas som är gjorda ur plastik alltså det kan vara däck till dömes och det är en av de största källorna här tar man ger upp i norra London det kommer att man lite lätt. Och tillsammans, man lägger allt samman från havet av och från landet av så om man får 12 miljoner tons av plast som enda sjönon kvarstår. Och kvärt här så ändar så gör vi så åttast till högre att mätter att ta mesta eventuellt innanför ett relativt avmarskat tujarskai söker till bottens. Och somt kommer åter till åkra stränder och somt verande flödande EU-fladdene. Och kvar för gång det så vis vi och men dock att han gång det vi akkurat säga heldur av fram in i framtiden. Det är trutjar mätningar, trutjar fördomar som spår om framtiden ut från nuvarande gångt. En sida är att det vara 800 miljoner tons av plast i sjönon och i 2030. Det så jag vet kommer ni helt vet 100. Och till alla 830 miljoner tons till har där samstånds mätt till för att vara högre i vikt än hvis man är via alla fiskarna som är i sjön. Men till det syndra av diskussion om det är näft eller inte om det passar men om det så passar lite bara att vi narskast en stöv här man kan diskutera om det är mer plast eller fiskar i sjön det är örstigt av själva. Och så är en annan mätning som säger att plast som är tökt är färre och skegg. Därför är det tutjofaldast bara fram till 2025 och andra mätningen är så från 2015 till att ta mätningen blev gjord var det att plast inte för tutjofaldast som var tökt är färre och skegg innan för 20 år. Och till ändan så ska ta atro i till alla vi så som visste allt plast som är framlagt här till alla världen
ta så vid Jani att det var 4.900 miljoner tons som var blivit till bortkast som antingen var i ruskplasson eller i omkvarven. Till alla fram till 2030 kan växa till 12 miljoner tons av plast. Och alltså man ska ha i hoa att detta är allt viss vid halda av fram vid sommarkaos som hems samfälla. Det är inte något som ska hända men något som färra hända rättligt sannolikt om vi halda av fram utan att bröda något. Så spurningen gosse det så vi föringon, dolka föringar. Hända mynte som det suger, hon är från en verskatland som heter Norrländsk strandaroding. Och till en verskatland som är ett samstarv har vi granskat plast vid sjöarmanar i norra London. Och öll London i norra London är ombåje, är vi i samstarv någon. Och vi fär ut och rutta och tar vi det finns plast inte upp ur fjörne så fär vi det balka det och det sundur i 20 balkar. Och gör upp hur så näck plastik är det här ska bortkastbalken för jag finner det av kvar stäva det från vad är det för plastik som vi finner i naturen i förrjun. Och detta här är så från Kallbak i 2016. Då hade vi trutjar kommuner vi i Sverskatlandet. Det var Torsnara kommuna, Våa kommuna och Portjurs kommuna. Och i Torsnara kommuna tar rodda vid Imisk støy kommune. Det var Kallbaksbottnur och det var Sandager och det var Kotlafyri, Signabø och Øyranger. Det var de støyene först och främst. Men här i Kallbak så syns jag vid hesa lotnar här i Sera större tale och detta är det man kallar patronproppar. Och det här är så inne i patronen och vi har skottner ut tar man skjuter vid en högperso. Och hur man då vara så negrar här som proppen akra i Kallbaksbottnen. Så vi finner inte så negrar näkra äraställen. Vi ödlam stöden vi kan och det var tillsammans touchstöd så var det ganska 20 ångstannes och så framvis. I hästförande var det 600 patronproppar. Och det som vi talade är mest sannolikt är att det stävar från Kjaudabanan som är nedanför i Sattla. Det är en nog så grej lokal dolkingarkälda här. Så det är går så ett döme om att man kan säga att föringar dolka. Och vi får börja hitcha på att det är vi föringar vi börjar vid Norrland någon tror att tölne om Norrland är mera tök och mera grej. Och i ES så mäter man att ES London är tillsammans kvar 100 000 tons av plast och skägg på mare. Och det är plast det kommer sjönde från bortkast framläslo. Och i Danmark är bortkast framläsland per utbyggva 430 kilo av hushålls bortkast om året. Och tillsammans är det alltså 2,4 miljoner tons av hushålls bortkast. Det är en mätning från 2013. Och emot till mikroplast i Danmark så är det töllen hese att däckslid är den största källan till mikroplast. Däckslid mäter man teoretiskt utfrån hur snäck däck var köpt och skifta ut och hur köttet slutas. Att föra till över 1000 tons av mikroplast i året. Så för ut i havet. Och det vattnet som för till spillvattnsversen i Danmark. Här det är vittjer av vattnet i åren där vi rensa och ändå nytt. Det vattnet är här matar till att det vattnet häver nästan 6000 mikroplast liter per liter. Och det är så spillvatten till att säga att det är vatten som antingen färnjögna brus eller en vaskmaskin eller akkurat men det kommer från hushållhalton och från virkjon och så framvis. Och ja, som sagt, det kan vara ta du kör klein i vask och det gör du plastik och det slutas i maskinen och för tandvägen utjögna avlöpe eller det kan även vara tillvida framledda plastik som är i kosmetik här man till dömes känner från som skrubbekrem att det följs som det är santur men det är väl det faktiskt plastik som är kort och vilja. Och därför är det nästan vända att man löter. Och det här visar syntur det är ökning i Danmark som är mest rakt av plastdolking. Det är Västerstrånden här vid Esbjerg och här om Leier och så Skagerrak som ligger i mittel norra och Danmark. Och vi såg att Passatusjon som är här till han Ray Checkgren som faktiskt är golfströmmare som kommer från Åkra Leier nu och för in i Skagerrak med landa. Det är bara värsta här vid hoa. Men så är det kanningar gjorda norra London plast kanningar här man runnar för inled och i kaffe mikroplast är till stegar och i Åkra omkvarve. Här är gjorda check runt där man kannar kvarter i sjön och självon och så sediment runt där man kannar kvarter i havbotten. Och i sjön här och i Danmark är mätningen relativt låg kan man säga
per rummeter, att det är mellan 0,3 och 4 partiklar per rummeter, alltså 4 enstacker mikroplastloter. Och det är så en mate som heter 0,3 mm till 5 mm. Det vill säga att det är större än 0,3 mm och mindre än 5 mm. Det är den definitionen som är brukt av mikroplast i tyförn. Men vi svenska stronderna här har där just en uppgör och har brukt ett annat mat för mikroplaster. Att det har hukt ett mikroplast som är mindre än det som det har hukt ett i Danmark. Det är stadigt under 5 mm, alltså det är inte större än det. Men det är heller inte ja, alltså det nyare marscher som det har för ner till här som för någon det är 20 mikrometer som är 0,1 millimeter. Och jag tror att det här får ner till ett minimat i för någon så hade det finns en neck högre mätning av hur mycket plast är i här checkve och det är så mellan 4000 och 5000 partiklar per rummeter. Alltså det tar 1 rummeter eller 1 kvadratmeter kubikmeter och så där. Ja, checkve så kan man räkna med att det är sån plast och det är helt smått. Men det ger gå mening de också om att hvis du tar en lot som är större på en sån tutjeferer och så tar du där små lot när du finner på sjurt och att på en sån tutjeferer alltså just fast du mer och mer partiklar just mer där blöva du kan alltid så kvar som del där sånt och så fast du mer på sjurt ju mindre stötten ver och så i till sand och sediment runt så har vi själva arbetat vid en projekt sista semester av universiteten och Ruck. Här vi då kan sanden fram vid stranden och i Roskildefjörde. Och det vi gjorde vi tog sand in i laboratoriet och så utvinner vi plastik ur tøy vi har fått flottna bort ur sanden. Och så hittar vi det efter tøy som vi får flottna och tälja vid mikroskopet och vidare kan vi finna. Och här har vi gjort en uppgör som säger att i mil per kilo av sand från Roskildefjörde så vi kan ha var det 245 mikroplastloter per kilo. Och era mätningar Eisenjordar är en Danmark som är uppe högre än det är vi bältes checkven som är vi stora bältet och härmlejer. Här har de mätt att det är upp till 1100 mikroplastloter per kilo. Så plastik är alla ställen runt om och bär ju sjön och sanden och eisen i tajmon livande världen särskilt tajmon som liva som filtratar som sitter och köra check vid nusse och äta det som det är nu är fängus in filtre. Det är så urslidne från till verkskatten nämnde Johannes norrländsk strandroding och till vänster så är det tölne som är i färjan och till höger tölne som är uppgjort tillsammans i ödel Norrland som mil töl för ödel Norrland. Och i färjan var outhamaloten som vi rotade var 74% plastik. Vi samlade in i Tamon Trimon kommun någon 20 stö och någon samlade vi och talte upp 22,000 enstaka loter. Och tar vi av tillsammans 1,4 tons. Och i procenten tar vi då delt upp i så balkarna och uppgjort kvar det stävar ifrån så var ovanför hälften 40% förbrukarplast och det är allt som inpackningar och enödsplastik av skäljumslä och koppaner och allt det där som man finner och plastlöskor och sådana. Och så var det 23% från fiskskap i älling och det är allt som rejp, sälja och trål och tullukt. Trål finner man inte så mycket vid stränderna men rejp finner man inte av. Och så är det utan av bortkast, här är det 19%, eisen är nog större balkor och det kan vara rättliga gimmers, men det är till dömes flamingo från Bitchevin, men flamingo kan så eis stäva från älling, så det är inte övis så vi kvar det stäva från, men ja. Och så 5% är kälter som är de här ogrejer. Och så hvis vi skulle ta döme om kaffe arin är och här om okra lejer så kan man ta Havösten. Havösten är en av de fåglarna i hemmen som kanske är han som äter mest plast. Och en orsak till det kan vara att han är rättliga grammor han äter och kanske inte ger oss så goda stunder. Man ser ofta Havöst att han har fiskekibon och takor så för bor. Så löpa alla om man och glöpa så kösta kun och det kan till dömes för orsaken. Men Havöst är här i ödlen förrun. Så är det en plasthus här. Och de tölene vi sitter här och grafen här till en kanning som var utgiven i 2011 som var kallat
Save the North Sea, bjarga Nordsjøen. Og han kan just nu se først og fremst om Norskjegven, men så valgte de førjer som et referanseøkje sammeta vi, og vita hvordan utdolkar førjer mette man arma for alt kanningsna imot til resten av Nordsjøen, som her støvan væring. Og det første prosentet til stender her, det hvordan prosent av havast noen som var kannar høyde plast og især. Og i Nordsjøen var det til 55%, så rattelig nær vi at alle høyde det. Og i førjen var det 84%, så stadigvæk rattelig høyt, nesten oppi 90%. Så til tuttleggen av plast i havest røylig høyver i førjen eisene. Og så har man gjort et tal som man bruker som et gaskomat, man sier at det skal helst ikke, hvis det plast i en fukle, så det særlig skala hvis det fyrer pum 0,1 gram. Og så synes jeg vi til uttastle høyre, hvordan prosent av havesten var så omanfyrir heter 0,1 gram i sin meia. Og i Nordsjøen var det 88% som var omanfyrir, og i Førjen var det 44% var omanfyrir. Så hva det avtråkande? Hva det avlengene? Det en mynd som tidsen i Førjen, og man ser en kåp som finner en fiskeløyne om halsen, allerede da han helt løytel, og så vaksen i nojana, og fiskeløyne hun gjør seg ikke, så hun i ferie at hun kvette høyde av skåpen, og hatt ikke et eindømme, at man ser nok som jeg dømer om. Det som börjar vi nu vid avlengden til beinleis årene som av plastikken, her man har en stykk djur som beinleis rakt av plastikken, og heter en uppgjør av imsko djursløven som stafest at bli fløkt inn i plastikk. Og det alt fra blekksprutten og fisk til imsko sløv fugle og kvæl og så framvis. Og det det mesta som folk hukser om da de tar på djur i sjønnen. Og som leis imot til at eta djur og at inntekka det og få det i meian, eta plastikk, så det en luknande uppgjør, og tale som stender i hver boks, og støtten av boksen viser hvordan jeg slø av tog kategoriene stafest at eta plast, hvis vi tenker fisk, så stender 2,5 slø av fisk stafest at eta plast, men det sånn det bare at det stafest, men i ødelføren, ja, det kan man tenke som utgangsstøy, ja. Og at det det alt fra fisk og fugl, sjøfugl og kvaler og så framvis. Det mesta som folk umynda seg at det også som djur og sjønnen. Og det akkurat det som vi plastikken. Plastikken gjør ikke mismon. Det avvirker ødlund støttar skalaven, bare fra en større nød som fyrir flådande jøgnen havet til et djur eller krill og så framvis som kan eta mikroplast. Og som vi ser her, så ser man at plastik, balkar, imiska balkar, alt det hvor størst det og alt det hvor størst det så det djur og tog støttene som ja, her plastik akkurat den støtten som vikommande, eller ovikommande, altså skeiligt fyrteg, kan man säga. Så plastik, ja, i en kvarn skapet kan ha arin, det kan fløtja djur, det kan fære i meian av dem, det kan lokka til å spytla orsko, ta det eta da, til at et djur som en til løms en fugler som fer ut og oppsøker føje, og finner plastik, og heldur at det føje, han spytler jo til orskene, han har brukt på å finne maten, til at han har brukt orskene, men han fikk omgå orsko at fyre. Så til, og heromframt, så fytler det meian vi tilfære som ikke kan sottnast. Så du fytler meian vi tilfære som ikke kan sottnast, som man føler som ettan, og man bruker orsko på å få enda maten, men fer ikke på rutu. Så til 11 til at djur svølta av det samme. Og i sommerføren maten med en simpelthen så fotler, da så vi det Jens Kjell snakket om i det viko, at her passer ikke mer ui. Til sammans så det en meting som har stafest at nästan 600 djuraslø avvirka av sjøbortkastet, og det så først og fremst plast, altså 93% av tog bortkastet om vi finner sjøen plast. Og så det andre åren enn de beinleis åren så vidt jeg har hukket etter beint åren, til med andre eiderseffekter som kunne være beinleis av plasten sjølven, altså evnen som brukt i plastframlastene eller plasten sjølven. Og så det andre evne som dolkingarevne som kunne være i sjøen som bindas i plasten, og så
ta plast över intake fylja ta ämne så vi plasten. Och ta ämne kunde så upphopa sig jag föinet och plastik vid eisen kan fära upp i jag föinet det tar att vi till dömes är gott döm i färgen om skikkur etter nekvar imsar ära fåglar och så tar han över en fågel så är han ims som han inte fär sådana det kan vara bein, fjärrar och eisen plastik och det spyr skikkuren uppåt som en sån kul som man kan finna runt i hejan och till Sjur Hammer kanna han har funnit fram till dessa kulnar och så kanna om det är plastik ut av och det är det och samtidigt så har han funnit av tog att det gosse nek plaster i hon går samma vi kastlä av beinen du finner till sig kvärt heve skikkuren ette så man ser till att hvis skikkuren är till havest som heve nek plaster så reiste mer plaster utan kuln som skikkuren spår uppåt och det var ju så att plaster kan färas från en djur till ett annat och ta det över ette. Och häromframt är det eisne mera uppåt mera invecklade matar plast kan ha i en omkvarve. Plast är ju ett nytt tillfär i havomkvarven som släcks för färst och i nästan ongamon och samstundes så kan det flauta och färast och hav i flatt nu och vara först runt alla heimen vid havströmmen och det ger till att det virkar som en slags flätje som bakterier och andra småskikt kunna fästa sig av. Och så kan plastik hjälpa till man kallar inslöva och djuraslöven att komma runt heimen. Det kan vara vid till att man får nytt djuraslöv in och i ett omkvarve till dömes och här omkvarve här i färgen som har arin som vi inte känner till det är inte det är främmande och jag omkvarve. Och vad gör vi så rudda färger och allt av ruddingar den och som fällskapor vid trobelagan. Så det snurrar sig först och främst som rudding och kvart ligger så i ruddingene. Så som vi söker tutningen av ruddingene så är det att vi strämbar efter att få en nutja början. Och det vill säga att ruddingarna är inte näka vid söker fyra som näka man ska glädja sig till att köra en år som så. Tog jag att till näka som ska slåa fyra att ruddingar i framtiden inte skulle vara nejår. Så vi vill ha slatt på och säga nu är vi kommit runt förjar, vi har runt att just det så rent som vi kunde och vi har ordentligt kuttakon. Och så hittar vi så fram efter vi tog utgångsstöjnen och tog sköldranssäkan som man färbors ur att sucha hos dolka er sin omkvarve. Och så kom vi så vi tog utgångsstöjnen huxa fram efter. Man kan nämna det utörsliga gagnet som ständs av ruddingon. Så är det så att det först och främst är att okra bortskastskipan inte är nöktande som hon är i verande lujtje. Det så vi ju till att det är nejet vid ruddingon. Och så ruddinga är alltså ett nejet uiskøyte till okra bortskastskipan. Här man rattar på att bortkastet inte allt fer här det äger. Samstundes så är det som sagt strandruddingarna är ett gilt jag ska ha inte nämnt så det är inte som sagt det sista. Men strandruddingar är ett gilt höve att få plast ur sjön till att som vi sa i Janne att för en rikva av plast i skägg, negativ söckor som kommer att stränderna. Ta det kommer att stränderna så är det ett just höve jag att ta hand om det och säga nu får vi det att nöjta höve nu har vi hur vi också syndra bortkasten attor att ta kon ordentligt ut i örn ungefär tar vi det själva mägnata först för. Och samtidigt tar man ger till så får man vid ruttingen bortkasten och i att vara nybrottet till ett mikroplaster som är uppåtter värre att handfära och som ju släck är till att få bort rumkvarven. Det vill säga att om man har lärt bortkastet lie till dömes och en samt så är det väl blir vi över avärska av allt de som bråta in och brymme och eisen till att ta det kommer upp ur här i flatt nu kommer lite en sant så ligger det i solen dygnet runt eller ja ta det där och vi back i solen och ta är vi till nybrotta till mikroplast. Så tog är det ett öle utörsligt gagn att man fjärnar det och ändå över nybrotta och ända som mikroplast i sjön. Och så var det som sagt det är vi rannsäkan att man kan säga kvart är det som vi slöa efter oss som samfällag kvar är fylsnar av att leva i en förbrukssamfällag. Här växter är det främsta
EL-mål innanför boskapen och här vid framlägga hvis vi tar utgångsstöd ut i danska talen som man kan sammäta föringar vi. Man framlägger ganska ett halvt tons av borstkast per uibygg om året. Vi vet att det här brännestøyna i förrjun tar bränna 18.000 och 19.000 tons om året kvar vid att vara där man har en i havn och en Lörvik. Och det rätt, där kan man sätta sig spåringen. Det nejut är vi som samfälla hava såna gå live efter och som är en bira, alltså live till Tyskland som är skäliga och som inte kunde handfäras och en hot som inte är en bira. Och men ruttingar är ju bara en lir i processen som ska till för att komma bort ur stroblagan. Så vi måste sammäta ruttingarna motvis öron värande lösningen som skulle verkligen komma banan för att vi skulle komma bort ur det är minst som för till att man avhåller att man rutta. Det är ju det vi inte att släppa undan. Och några av de nejo avtöknen, kanske det mest nejo är att vi minka om Östle och i samfunnet. Och det är bergaldande för oss som einstacklingar och generellt och i vinn och så framvis. Och det är en rörsla ut i heimen som vi kallar Zero Waste rörslan eller Zero Waste liv i hotter. Här man simpelthen strämbar efter tog att säga vid sig självan att min liv i hotter ska inte hava en rikva bortkastet som avlägg. Och det innebär så några vänner brödingar. Somra av dem är rättliga nämmer. Till dömes i stället för att köpa sig en plastflaska kvar för man blir tyst med man är ute så kan man också lutsen fram i år och göra som jag har gjort det där och täcka en flaska vissar som man kan fylla upp. Och så har man en flaska istället för att kvar för man är tystor och man är ute är man köper och nytt och till sig nytt tillfång ska brukas alla processen som vi sa åren ska främjas här man ska få plastik framlagt jag alla trinne som är nejo. Så det är ett döme men här är så redan något annat och en annan part av rörslen är att det är ju bara om Östle man huxar om men även om att räfesta örvelse och sin löve till sig man inte bygger sitt livsgrundaläge eller sina glädje och sina tillvaro och att köpa och förbruka men helt och andra ting som har virre men som inte är materiell. Det kan vara samvara vid annor och goda upplevelser av imskuslä. Det vill säga lägga större denta tandparten av tillvärne som till människan. Och minne jag att som vi vill ägga till av lösningen och av ödeltimer som vill ha och att vara återvändande förbrukare. Och en tojande lier ojes ner att komma bort från verande skiban till en bättre att förhålla dem bättre till bortkast. Det man kallar bortkast stiskibanen. Och det var ju så liksom kvar rättfylld man ska huxa med det hvis man ska beata om plastframlässlena eller borstkastframlässlena. Kvar kan man så sätta avtökerverk först. Det första man ska huxa om det är att vi tacka nej. Det är förebygga att borstkast över till. Och det är nog så törsel döme hvis du först till handels att du bara säger nej tack då du får bjöa en plastpåse till dömes. Och det är förebygga så att ta borstkastet över till borstkast eller hvis man gör det här nästa mån ja men så man da se vad inte ankron att vi har inte en exportning efter plastpåsen långt i handeln och till folk ha antingen till sina egna händer i bruk eller sina lommar som man ganska glömt att man över eller har till sig en påse vi också så för att fram i vår armar förut. Och så är det här minka generellt om nusslarna och borstkastet alltså ärmarska det första var fyrbyrja heter så ärmarska och det kan man göra på imiska matar och till så vi ändå nusslar med landa och omväling och vi har så en listan som punkt 3 och 4 på ändå nusslo och ändå framläslo och den skillnaden som jag har gjort här mitten till att ändå nussla till att bruka okkurst attor i synumverande lujtje det är att du kvar en stål in i blåkrossbona och några andra färran och här händer inte vi han är stadig en stålor men ändåvinning och ändå framläsla till tar man omskapar okkur till en nutja vörd det ska skala en orskokrävande process till men man gagnar det stadigt tillfällig omator helt än bena 4. Så här är en skillnad mellan att inte nöjta och att inte framlägga och inte nöjta kommer åren att inte framlägga ska man röna räfesta hackre. Och så hvis man är klara hin stigande och stadigt ständer ett jonko bortkastet
så skulle det gärna vara okkurs bortkast som kan nybrodas lufröjliga. Det ska helst vara okkurs som inte är just av plast, som kan komposteras till dömes och att han har färre attröjna lufröjliga ringgross som är gagnlig hellre än skadlig. Och så är det en fällskap ute i hemmet som heter Zero Waste International Alliance. Och där har vi med andra limaskap för kommuner, här kommuner kunde melda sig in och sätta sig till målen som limer och i som fällskapen sätta sig. Och det är med andra byggt att det målen som stannar här är att allt bortkast, allt bortbant tillfär ska vara uppfattat som tillfånge. Vi ska huxa över om bortkast. Vi ska faktiskt släppa oss av i hotet till bortkast. Tog att det är ett rötten inte vara näka ojakra samfälla som vid tvajta borstor eller kasta borstor. Och eisen tar vi sia bortkast, det visar sig inte naivitet ojakra fätan av omkvarven tog att kvar är borstor i sin hem. Vi byggva en luckar skipan, det är en klauta. Här vi dött bygga och inte kan färra ut därför och inte kommer in. Det tillfånge vi har, det är tillfånge vi har. Och här är det inte borstor. För helt man att check för inte ha borstor till dömes. Man går bara alla check och så var det borstor. Men det är inte borstor. Det är avlängar. Och det gör skeja. Och det ser man vid att man bränner borstkast. Så är det eisne skälet till att atmosfären det är helt borstor. Det är ett nytt ruskplås som vi har valt att bruka till att här ser man inte borstkastet att det blir till gas. Men gas är resten ett borstkastsprodukt som är en avlänga och livet. Så det är liksom mål är att inte utlåt ska vara kvart till luft eller vatten eller land. Är att man ska inrätta samhället så att tillfånge för och i ring. Och det är resten till en av orsaken till att vi valde att kalla fällskapen som är tog steg till 2016 så vi sista badkammare som heter ringgross. Här är vi att lägga dent åt att tillfånge ska färra i ringgross lika som det gör ute i omkvarven och i naturen. Och så är det några helt utörslig politisk åtgärd man kan sätta verk till med landa för bjöa och nejvar sölo av enuts plastloton. Tog i att som vi sa i början vi troblaisen vi plast är ju att det är halvförst men vi brukar då och vi tog skriva sammanhängs någon här där vi brukt bara ena för och så två borstor ända som en byrra. Och det är flera land som har just testige eller fer vi att täcka testige. Med landa Delhi, Costa Rica, Taiwan. Och Taiwan har där så just då i mera lötton stion. Är där först det var förbjöa sigvrören och i mätvärdskedon. Och så igen har där förbjöat i Taimon och i Ötlund mätstoven från 2020. Och så igen var det jalt och lagt av imiska varor, plastpåsar och plastborbuna och enutskoppar. Och så är det enda vi fullt förbåsett så som man lyckas som vänner sig av i tar över när man har i rätt av aramal. Och i Frankrike gör man så sätter för att enuts plastluter, enuts borbuna var banna år 2020. Och så är det vi en regnförsvörning som vi då snackar om här tillvida plaster och som är framlagt till att vara mikroplast över kost och att tjäna in skon ända malon som skrupping och så framvis. Men det är ju håll i höttet om man också om det. Man kör rakt och en av vöror som man vet vi brukt över skåla beinleis ut i vattnet. Och det har varit de flesta stora land nu som man kan inse nu. Det är bara stora Bretland och Norrland har sett för på 2018 för att sälja varor som har mikroplast i. Det ser man just i Irland och Kanada Nya Zeeland och USA. Och Sverige för att sätta det för i vers 2020 och Italien samma år. Och så är det andra land som Indien och Ryssland som har atlander som är abor någon men inte törs till att komma igen. Och Danmark tar som allt EU till att sätta ett EU för på för att framlägga och sälja varor vid mikroplast i. Och Norrland har som ompår och Norrland nu vimmeller ödlo Norrland att göra det samma. Och här så gör vi så, ja, för han gång till ner tar man så brukar dessa varor att ta för ju beinleis och check och sälja och ta för och så vi har här i förjon till dömes. Så vi har inte rensskiparna som det har i Danmark som kan fänga sånt där och sånt. Därför allt beinleis jokar för. Och så är det att man har härst ett litet fiskvinne och man har hållit eja vi att det som fer ut till haus faktiskt kommer attor. Bäja och trålon och rejpe och så framvis. Så är att
hagtöl ur Europa och europeisk koncept vi visar det att om år i Europa ända faktiskt 30 000 troll och noter och gott av sjön kvarst år. Och det här för så till det som man kallar spötsfiskeri, alltså här trollen verande i sjön och fiska alltså självon och att han hatt vidlet tacka löve och det av Joron och faktiskt kappas vid han verkliga fiskapen kan man gott säga. Och tacka eisen för till tema undermeter kvart fisktrust är det att man har en troll som flotar runt och faktiskt främja fiskap utan man var där ute. Så det här utörsliga här i Strömmarna och gostid kunde vara vi alltså Ruttingardenon och vi har passavis rörslene som omfattar de flesta lånden i världen. Jag vet ha en uppgör vi tar gamla förbruksvännerna som har erkänt några samfälla och som har först till ända troblagan. Det kunde hjälpa vi att visa oss och kvar till dolka i snösnon och i Storströmøy och i Torshavn. Tog att nekv är ju situation till mer än att en person och ett land kvar klara. Så hvis det sucha dolching ut och tycker näromkvarve så kunde det vara vitt att sörja för att det var bortbänkt och förebygga att det ändrar eventuellt att sjön då vet att den komma. Vi att färja åker hemma så gör ruta förra.fo. Här kan man bo man kan bo dolnämt fra så man behöver inte sätta namn under hvis man inte vill tracka några tattnar eller standard till svars för det att jag har sagt fra. Och till sjön det är nu i läge tar man börja som lite samfälles som åkare. Och så kan man melda sig till ruta vi har bruk för nekvar ruttaron, nekvar honton så vi kunna göra så nekv som möjligt och det är någon att få som sagt ett slattbord och så stora mån som gör det här vi kunna hitta fram efter vid en utgångsstöj och säga nu är det nökkelunta rent runt om okon och kvärt kommer vi så göra för att hålla det således. Kvärt må vi göra för att hålla det således. Och det vi har rutat till här är välkommen bei einsteckningar och huske och fälle stonar och fyrtöcker. Och ta fälle stonar och fyrtöcker och det kan vara allt från en bindklubba till en störst viske. Ta det meldas till så får vi en rikva fölk i en och till att latta skipa för ruttingon och avsätta att här är dolkastea som vi där finns från honom och till så som mycket dolka meta vid tog har vi bruk för sådana folkon så går vi se ja så kom tid för här rutta och så är det avgrätt. Så det löser ju väl. Och det som sagt är att finna rutta följar. Och att han till så är det välkommen igen i Norrlandhuset. Som sagt, till ha till allt som vi är här. Och här vill så mera perspektivering om framtiden och hur så vi kommer bort ur ödlen till Kjelja vid det hörst och sjönde det kan vara så att man huxar om plastdodging ufra dem töllen vi där säger här vi där teacher några absoluta att säga sig allt som blir framlagt av plast i ödlen hemmen så kan det virka som att vi får inte just vita men man det är så som man ska förhålla sig till sin egna sammanhang och säga vad kan vi göra vid det som vi så gör när omkvarve då är att det är bäj således att plastdodgingen som är i åker hövon här i färjan och kommer bäj utanför men och kommer eisen i stora mån för själva och där kan inga vi då just i sin norrländska strandarutingen där har visst det att vi när kom för det talan om dolching som är lokal och det blir öle illa till att stäfesta att det faktiskt stävar utanför det är som döme här man ser till döme så att en vara häver utländsk kontext då eller att hon är osannolikt att komma ur färjan över Norsjökon. Men vid ödlen för det att bortkast framläsland i färjan är mycket större till att vi kunde stanna för en rättlig omfattande dodging och regna omkvarve. Och vännerna är inte kommer på plats här som det är vara än tyvärr. Så vi vänner till ödel i Rahway och eisne kanske inte bara till själva som är här där men eisne till känna och annor tid vita man kan hejta av. Vill jag vara vi 15 september till att hitta fram efter att han har Ruttingardein och huxa om en bättre framtid samman. Här vid bröjta till forsagnar som var så depprar vi tar då för som friläsaren och komma till en bättre gång så för till en bättre framtid. Till annars är jag vet inte om det finns men här är kaffe och smakakor framvis till få det kon och hvis det har spurningar så är det välkomna att spyrja och
nu nämnde jag samskipare som är om Atlanten. Här i Solström är en som heter Birta Arke, samskipare. Och hvis man vill kontakta henne så finner man eisen henne upplysningar in i akara hemmasida. Hon fick tyvärr i Sverige i kväll till att hon skulle skipa för en föräldrafonde. Men ja, så jag alltid för att ända föreläsaren och säga tack för ikväll och annars så är det välkomna att sitta spårningar och vara en löt att rätt, prata och njuta en kaffemån. Är det spårningar? Ja. Alltså det som grundligt är dent och have och just det framlödne är det så vet jag. Det är en graf förklarar det väl. Han var ju så kvar check och kvar stäva från och det som sagt är att lägg han störst passion så förra check kommer från landet. Så säger att fyra bridge plast förra check och här inte ett la få uppåtur. Det här är så störst omfattande det täcker 40% av överflödet. Det är en chans för att tråda uppåtur och ta lugg som ska en hentor utan hvis man tar det upp från Showman tar det som minuter men då är det öliga viktigt att man rotar landet och förebygger att ta bort kasta färra check så vid alltså rotingarna tampassen är till alla ställen till landet och till allt som inte är över ut i naturen generellt. Nej, helt inte det. Nej, alltså nu är det här jag har lagt detta att det som är mest vandamage i sig själv. Men alltså det är ju om en generell hugbor att man inte ser naturen som ett bortkast där. Så vi tar finns några frågor om det kan vara gå mot bokvald här forskjelligt störst alltså det kan vara maskineri och allt sort det blir tvätt alltså sort ja allt sort här är något vi har ambition om att göra något vi och röna göra något vi och det alltså om vi klarar att göra det lite till avhångra av hur snägt kvart vi tar tök och om vi får vita att stöden finnas lite så tror jag det är så viktigt att folk tar lot och göra verkat land och vi oss framöver vi och låta oss vita kvar törven är alltså tror jag ja som sagt vi vill ha inlite som allmänningen har om dolchingen för ju. Men ja, det är inte så att vi bara färra ruta stränderna i Rövich till ja, navnet av Värskatlan är ju ruta förjar och förjar är ett land och det omfattar allt det. Vad kan det? Ja. Ja. Vad alltså i sur ja. Jo. Ja. Nej, alltså tar vi stand i från Erbjörn som är där alltså så huxar vi om ta lätt sig om vi kunde få eller tas vi processen jag kunde det vi finna stöjne och vi finna falskne och så jag vet gång ta upp hvis inte gånger upp så måste vi veta om några andra samstadsparter ska till att det är som vi arbetar vi nu vi är fyra är klara ruta i så stan ja men vi måste inte land och så framvis så har vi inte gjort så mycket av det alltså som vi säger i början så är likeligheten först och främst till kommunen och lömmes yes för någon att beina bortkast till IRF tar vi det här rotat då och det är simpelt då att vi vet att det är vad säger ja och häst för så
till kommunala bränslen och så där. Men ja, beina det här det skall. Liksom inte inte till RF eller kommunala bränslen. Men alltså till är en erfaring av att det ofta gånger öliga strilte tar man skall och hållt vi att få politiker och få kommun vi och då ser vi där vi har stora ambitioner själva och vi färdig hållt vi erbjudandena och röna så att dreja att han har kon resten av samhället men det är liksom att man ser som fällskapor och som allmänningar att vi håller inte efter läge skall just och vitta och så att han har att dreja att han andra att han har kon att ta hand samman om en problem. Men ja, som du säger, det är säkert att vi får mäkna alla till erbjudanden vi stannar för i hästen omfärden. Och så inte så alltså vi rönar att göra så mycket vi klarar på en dag och att han så helt det av fram. Alltså det är ju i steg att man alltså rutingar där. Så ja. Ja. Ja, det är det. Ja, och här är en rättliga grej lågava om borstkast och i förskonaturne. Hvis man hickar efter kundkörning borstkast så är det till dömes en kapitel som heter Nusselskylta. Här är ständer paragrafer som säger att det är inte löft att tvajta eller läta borstkast litja och så ständer här under och nödlig äk för och fiskaslägg och det är en rättliga bra kategori. Det är inte löft att litja och så ständer det kvärdigt löft att litja i fjör och i heja. Så det är öliga brett. Det är inte löft att lätta största näkasläg av borstkastet litja näkasläg i förskonaturne och visst och särskilt att man inte kan, hvis det ändrar i en stöv och döms hvis det är också med sjömannen, eller också med så gammalt att man vet inte hur är arbetet av det mera. Man inte kan stäffesta hur det är som är arbetet av det, så är det faktiskt kommunen som ett lån ska ta hand om. Så folk kunde gå sätta eller sätta några krav till kommuner till det här var bäge heimelder och skylter sambart borstkastlånet om att ta hand om ta det borstkast ut i omkvarven. Men i hästfören är det så näka vi själva har kastat ut och visst det nu är det stora borstkastet så kontaktar vi folk visst det är några av oss som är ute och spyr om tejer och sinna är att få det borstor till att är lampa för omkvarvet eller skämmar på några matta. Kontakta dig och säga vi vill gärna hjälpa. Vi kunde kontakta kommunen och tycka väckna och visst det nu är en borstkast kostnader i samband med att det ska väck så kommer vi där röna samråd om att det är en leligare kostnad och tog att det är ju rättvis kostnaderna bortbindningen i det som trycker att det inte vill rota upp i förskonaturne. Så är det ju till att borstkastskiban ända vid att föra till det övrigt att det som man äger. Ja. Ja, en av det. Ja. Ja. Nej. Nej. Men alltså ja. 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 Ja, ja. Det passar. Och det kan vara vidliga folk ganska. Alltså inte nu fram till så dagen, men alltså ja. Helt säkert. Alltså vi drar liksom mycket efter för det går hos kottne. Ja. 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 Sjön det alltså att är man kan göra det lättare att ha goda vänner. Det är sån ut att som du tåsar om här. Och ett annat är så att syrja för att huggporren trycka till att man häver sig goda vänner. Till att det är ju en faktor. Ta ska man så huxa en lång fram vid undervisning och allt det ja. Det är studering med. Ha? Ja. Ja.
Ja. Ja. Ja, ja. Og ja. Ja, ja. Att det faktiskt att ända vi har visat några videos som är lugga det är sån här det nu du nämnde att vi där vill ut i Mytensholme och dokumentera hur solen här ute bygger rejor ur rejpe. Ta finna rej på sjön, täcka det ger rejor ur. Och så summa tojer ta där så täcka och rejp så är det så helt att det blir fast. Så täcka det vilja för att bruka det ger rejor ur och få det fast i neve och det kan eisen göra till att ungarna Arn til færa reirnun, blå faster, og dodja ui reirnun. Særlig hvis man ringmestjer ungarna. Tog man faktisk given via ringmestjer solungar. Jeg hadde sagt at det er økte vant om at det enda vi er faster som reirer som er av reipe. Og da ser man ui sin opptøk nå. Ligger opp noe fram her. Dette er video som Ringgras er framlagt, som er en sammandrotter om plastdolking. Og tek saman om negativt som jeg har sagt nu gjennom den der fyrlesteren. Og nesten alle opptøkene og i videoen er ur fyrjon. Opptøkene er imensast i fyrjon. Og ja, til dømes tersolen vi får suttja. Håper jeg rjøver rikkar eisne. Ja. Vet ikke hva det er. Kom. Her er ljød, det skal bare være her. Vet ikke hva det er så ut. Black and white. Nei, ikke så latt i alle fall. I kører fra, så prøver jeg vidt om jeg får pilla sin til der. Very minor plast and fishery
Testa hornen alltså inte. Men bara vi finner ja. Jag finner där brott vid solen som är också den är här. Det såg ut den blåa lite, det var inte så ut så väl. Nej, det är nog så kan man släcka det ljus. Vad var det kontakten med? Ja, man ser det inte så väl här skärmen. Vart du? Ja, alltså hvis du hade sett det här, alltså så är det faktiskt nästan alla rörande. Ja, det så jag men det är allt lite i blå. Så det är blått och det är ripe som där sitter då. Nej. Här är det också, ja. Ser man det inte bättre. Men alltså det så jag sälja. Här ser man också väl. Här det blått. Ja. Här är en odds också när vi hybrid när det färra kvart och är hjälp. En odds hybrid nu färra kvart och är hjälpa solungen och läson så det kommer så fler kommer undan. Det är att här är allt som är gripe. Men ja, ta där så täcka där ripe till att jag rejer så blir det resten fast där och du får det i näv. Ja, medlanda. Ja, det var faktiskt ett sätt nu till sitta så väl. Ja, inte vet jag att det bara mint. Ja. Här. Nej, vi hade alla nummer ruta vi gör. Men det är nästan inte till att böndning och inte slöjv affärer. Så det annars hade vi blir ruta söndagen nu viktigt. Nu är det så stegen ett ställe som heter Köttenes Jägg som är av Välbastad och ja nya för vägen till Siraldasvägen. Det är mynter från kanningen som vi gjorde i Norrlands strandroding 2016. Det är så borstkaspölkan ner. Det är från Boanese. Här var inte så nek. Det är till cigaretter. Ja. Och det är så metall. Och det är glas. Inte så öliga nek. Ein är vi snett på någon. Och en note. Jag pettar en note. Ett strapex som är så som det brukar med landa och uppsjö där. Och pelagiska visionen. Det går där runt om pappersnär för att lucka pappersnär. Och det är något som är förfärligt tata. Det gör ringar av det. Och ja, och vi känner sån ringar för att säga vad en kaupa färd om halsen så är det akkurat så som ända vet. Det är inte åt dem. Ripe och proppar med det så ja hade vi tackat lika efter.
ja, så som vi skipar rutningarna så var det i samstarv vi hesa fjallarenningina som var nu vikskift någon. Det så vi bjöd gästen som var vid till utrota fashion som komma till förra renna att de kunde vara vi är rutta veckan. Och så bjöd vi till i isen allmänt någon och ta första atlan var man skulle gänga en tur över här och så rappella ner till där akkurat som omgjort av en berg som man var för om man vid en ända. Men det helt vi så vara för trubult och i teach för länge tog så vi då helt det för båt. Men det som ja så tar vi skriva till bönderna vi är nog så längre lösning av akkurat atlan så sätter vi det att hus atlan var där för att gånga och så möjliga komma att för båt till stage ett nice istället. Och tar så det att tar tog under vi tog som vi satt att vika var en naturperla och tog helt där att det är till appa för ungkarve är luft och hon för att gånga här om man bäj för böjen och för santen eller fjörna. Det var så ett argument och ett annat var att outils först ni kom utan från så var det eka ringt. Det var inte gott. Och det tredje var att det helt var gott husgott men det vill göra själver. Ja, det är en god spurning. Det skulle själv för allt vet och det var farfall och gjorde stora skeia som vi hade gjort och barst och tar då bättre visste bättre hur ska färast om. Alltså det som vi visste av och akkurat lösning i Atlant var vi utgångsstöj i ruttningen Sverige Trondheimsbottne att hur räknas den i Sorir har vi ruttat av 20 tons upp på 4-5 timmar 45 folk. Och det var otroligt välledna verkatland här vid det gott samstarv i alla parter, bäj kommun och bönder och tillna som fler bortkastade veck och så framvis. Men det fattar inte att göra lika väl. Så ja, är skyldig. Kvar ute? Okej. Nej. Nu tar vi dum. Det är två stöd som heter Vivik. Okej, vi tar som kursut. Jag tar som Vivik. Wow. Det var mest kalla alltså Viken heter Vivik, men det var mest kalla Vikar och Santor heter Vika Santor. Ja. Ja. Okej. Okej. Alltså hur startar det vi checkven? Jag också bara Gustav enter det skulle Ja. Ja. Okej, ja. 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 Ja, hvis det er så länge så kan han väl inte option det. Men alltså allt det här som jag snackar om var så inte i hässon för någon, det var ärstens. Men annars så är myndena här från Kallback som vi tar vi runt av här och Kallback var testat i ödlen förring som är mest plastik, det är 6000 plastloter som var ruttar ur Kallback i en rutting. Det var starfolk från Sev och i halvt det var från Hetta. Jo, det är detta. Och så jämte det och så är det där det som vi snackar om strapexe. Och det är så ripe, det är allt ripe som blev funnet här i Kallback. Ja. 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 Ja, jag vet inte, ja. Ja.
Ja, det må vi få göra. Ja. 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 Avis til Kalbak här vi talentingen som är där. Ja. Okej. Ja. Ja. Så en nöjd så lukt, emballage och lukt. Proppar, jag ska slå låk. Allt som är cigaretter att göra och att det är snus. Flamingo och det är runda flamingo. Det är det som är inne i en eldringe. Att det är petter och ödel för en eldringe. Det ser man. Det brukar det som flåt. Så att säga, vi känner eldringe för hål eller också så är en sak inte sorts. Ja, ja. Det är men det är ganska jag hade där fyra sig på ungen att kritiken till att några all för när farna ger och ruttingar så. Nu vet jag släck hur effektivt det är som eller kvart hur det komposition tror jag men jag vet hur så att där och de här farna i hållt för det. Det är ganska för fyrbridge folk sätta för shownegna för några kvart här eller vad till. Ja, ja. Det är rätt säkert. Men alltså det som alltså det hukpunch och kon är vi vill inte i det att först ska allmänningen tracka till och säga alltså att göra det grejt att det är en vilja om att vi ska ha en naturlig kaos och inte för att ha kan det bli till för politikerna vi på det typ politikerna är så mycket populistiska att här fylja och göra större mon ratchen som är och vi ska inte sitta kröv till näka så för att helst att göra näka det har ju ambitioner för domkat kröver sig till. Ett så flaskor. Så som det så tjå. Och troll. Gummi. Elektroniker. Metall. Ja, nu är nog kom nyckeln där runt. Ja, där är det bara. Här var det. Att där. Ja. Det är det. Det är det. Där är jag. Ja. Ja. Nej, det är vi då ästne bjöa alltså till döms som skolor och ganska 20 affärer eller kunde